Tja mina damer och herrar, varmt välkomna till en ny matlagningsvideo. Och idag ska vi göra något speciellt. För att jag har lagat mycket mat på den här YouTube-kanalen. Och jag har tagit sönder folks matälskade hjärtan. För att jag har gjort fel. På allt man kan laga har jag gjort fel. Så därför, idag har jag fått nog. Så jag har tagit fram en yxa. Och sådär. Men jag har också ringt ett proffs. Mina damer och herrar, Roynad är det här. Välkommen. Hallå. För de som inte vet, vem är du? Ja, jag är Roynad, jag lagar mycket mat. Du är konnässör. Jag är matkonnässör. Vad betyder konnässör? Ja, men man är bevandrad inom mat. Är du också bevandrad i Sveriges bästa kock? Men du vann inte, eller? Nej, jag vann inte. Men du är duktig. Jag är bra. Det vi ska prata om idag, många vet att jag äter ju bara kött. Ja. Jag går på en köttdiet. Så det vi ska göra i dagens video är att vi ska först testa ett viralt TikTok-recept. Men sen har jag också hämtat fin svensk entrecôte. För att jag har lagat mycket kött här och alla säger att det är sämst. Så du ska lära mig hur man gör rätt. Och utöver det, bara för att hotta till det, har vi hämtat lite lyx, väldigt dyr Wagyu Shottahati. Sådana här som kostar mycket pengar. 2000 kronor kilo, mycket dyrt. Kan du sånt här också? Standardkotlett hemma. Det är det vi ska göra. Men det första vi ska göra är ett viral TikTok-recept som ser ut så här. For everyone that also doesn't live near an In-N-Out, here's how you can make the viral Flying Dutchman at home. Makes this 100% worth the hype, guys. You have to try it. Vi behöver hamburgare. Så jag har varit på köttfabriken i Täby och hämtat såna här runda. Och sen har vi sån här som man kan... Vi börjar med löken. Löken är ju brödet i det här. Löken är brödet, för hamburgaren kommer gå skitsnabbt. Ja. Alltså det är bara psh. Vi vill ju ha mycket yta, så vi går liksom på mittbitarna bara. Ja. Den här yxan jag har, vet du? Inte mittbitarna. Du vill ju ha skalaren. Ja, vad vill skala dem? Vi skalar dem så att vi kan få biten i mitten. Jag efterblir det. Okay. Jag är inte så smart som jag ser ut. Jag kanske ser smart ut, men jag är inte så smart. All right. Jag vill bara förvarna dig så att du är med i matchen. Är det här skalade? Nej. Det känns mer på hemkunskapen igen. Det är lite hemkunskap. Och här är min lärare. Hur gammal är du? 35. 35. Och jag är 30. 30. Så du hade kunnat varit min hemkunskapslärare. Men du reser väl mycket också med mat och... Du har ju en YouTube-kanal liksom. Ja. Där du säger ska hitta Sveriges bästa korvkiosk och sånt. Vi hittar liksom en nisch till exempel. Ja. Schnitzel. Schnitzel är gott. Jag älskar schnitzel. Vart är Sveriges bästa schnitzel? Det beror lite på vad du gillar. Det finns italiensk schnitzel, det finns schweizisk schnitzel, det finns tysk schnitzel. Jag gillar wiener schnitzel. Moldau i Hornstull. Okej, okay, den är Moldau. Det är den enda som jag har testat som liknar den schnitzeln i Wien. Så då bestämmer vi oss för schnitzel till exempel. Och då drar vi till Wien, käkar Wiens bästa. Ja, ni åker till, den, till det där den kommer ifrån. Pang på rödbetan. Och vad är den bästa matupplevelsen du någonsin varit med om? Det här kan ju vara en matupplevelse. Som nu idag, jag var på Sorunda, okay. Grönsakshallen och snackade med grönsaksproffsen. Det här är AI-odlad i Finland. AI-odlad? I Finland. Alltså artificial? Artificial intelligence. Är det riktigt tomat här? Smaka. Oh, jävlar. Det är en motherfucker. Alltså jag var törstig. Jag är inte törstig längre. Det här var så här, jag hade kunnat äta som en vindruva. Vet du vad jag lärt mig av att laga mat? Skillnad på råvaror och råvaror. Sånt där gör mig glad. Gula tomater. Ja, men alltså jag gillar råvaror. När Gud har varit kocken och jag är instrumentet. Salta på lite, gör lite så. Så, här har vi vårt bröd. Okay. Det är värsta dietbörjan där. Ja, är det nyttigt där? Jag vet inte vad en person sa till mig. Han bara, det är nyttigare att äta två hamburgare än att äta en hamburgare med pommes. Det lät helt sjukt. Det lät bra. Men det lät inte som att du trodde på mig. Nu steker vi. Okej, jag har köpt en sån här brandrisk grej. Men ska vi lägga den i mitten kanske? Ja. Yes. Nu flyger det grejer. Helt tragisk med lök. Om det börjar brinna här, då vill jag be om ursäkt till min fastighetsägare. Men jag tänker att vi vill ju inte bara ha en trött lök när vi ska göra det. Så vi försöker göra lite smak i löken. Okay. Så alltså lite... om jag hade gjort det här själv, ska jag berätta hur det hade slutat? Ja. Jag hade tagit den här löken. Lagt i brödrosten. Jag hade lagt den här i. Ja. Sen har det blivit svart. Ja. För att jag är otålig. Det är inte, egentligen inte helt fel. För när man pratar mat och du ska smaka, då är det färg. Alltså du vill ge saker och ting färg. Ja. Det är där smaken sitter. Aroma. Jag lär mig mycket idag. Jag tänkte att jag ska gå hem och imponera på folk i mitt hushåll. Ja. När jag ska laga kött som Gordon Ramsay. Vill man ha högre eller lägre värme? Det är väl bättre när det är eld? Vet du vem Uncle Roger är? Uncle Roger! Han blir alltid arg när man har induction stove. Ja. Han vill att man ska ha... Fire. You have to have fire! We got one problem! Induction stove, where your fire? Du gör det med så mycket kärlek, jag är redan fascinerad. Man måste liksom... Det är lite känsla. Det ger lite smak och det kommer att karamellisera lite bättre. Men då all nyttighet försvann. Ja. Jag tycker det är trevligt att dricka Coca-Cola när man lagar mat. Det är det. Skål. Det är salt med jod. Salt med jod. Jag lagar Wagyu med det här. Folk blir skitsura.
Det är inte valpen, det är som händer. På TikTok, de får allt att se så enkelt. Ja. De brallar, jag tror inte det. Det hela min lägenhet luktar kött. Jag tror min fläkt hemma är sönder. Alltså det luktar kolgrill hemma hos mig. Det var sekunder du sa att du kör bara kött, för jag går också på sån här köttdiet nu. Det är nice. Vet du vad min favoritfrukost är? Nej. En entrecote och så ett stekt ägg på. Ja, det är nice. Med sunny side up. Ja, det är nice. Jag brukar göra det också när jag har brist på grejer att ha till. Ska man alltid skala vitlöken när man skickar ner den i smöret såhär? Nej. Det man måste det. Inte göra det. Nej, men jag tycker inte ens. Ja. Typ när man gör kött, då har man vitlök i. Det ser så jävla trevligt ut här. Wow, uff. Det händer lite. Det händer grejer. Okay. Tänk om det kommer vara liksom en helt ny värld som öppnar sig för mig nu. Och istället för att gå och dricka sprit på nattklubb, jag kommer vara hemma och karamellisera lök. Om jag kommer hem på kvällen, kommer hem sent, 12-1. Då kan jag ställa mig och laga mat i typ 3:30 på natten. Eller... På en macka, jag ska långbaka den där. Står i köket, jag håller på. Vad gör du mellan varven? Frugan blir galen, skicka sms. Sluta låt! Sluta låt! Stäng dörren! Sänk volymen! Och lite crème brûlée-effekt på den. Vi lägger lite socker. Oj, oj, oj. Den där var superbränd. Det är svårare än vad det ser ut där. Jag kan bränna lite på dem. Det är bra så. Okej, här har vi 3 stycken hamburgare från köttfabriken i Täby. Och här har vi en sån här smash motherfucker. Sampa använder sån här. Mm. Och hamburgare. Sampa gillar jag börjar det. Okej, okay. Och vad gör man då? Testa små. Doppar fingret lite och smaka. Det är gott alltså. Mm. Alltså när man gör smashburgare, då vill du ha yta. Och du vill ha så här som du har köpt här, det är sjukt mycket fett. Ja. Så när den blir varm nu, då släpper den fettet och så börjar den fritera sig i sitt eget fett. Allihop? Nej, nej, nej. En i taget. Nu får vi nog göra en i taget. Så. Kör. Bara rätt ner. Trycka platt. Där gör du. Så. Salt och svartpeppar. Ja. Och sen, jag älskar mycket svartpeppar på hamburgare. Så. Är det din grej? Det är det. Och där ska man lägga på ost då? Nu när vi vänder den. Så nu väntar vi på att det ska börja bubbla upp här. Då. Fettet ska smälta. Vi ska kolla hur det ser ut. Det är bra. Det är det. Och sen lägger man på ost eller? Jag lägger på ost. Är det inte nu det kan man kanske vilja använda en sån här? Det kan man göra. På osten? Inte sån här. Oh, jävlar! Det kommer tända eld på hela bygget. Så, får den ligga där och vila. Kör vi nästa. Så. Var det godkänt? Ja, kör lite till. Varför använder man sådana papper för? För att det ska fastna på att jag trycker till den där. Så. Perfekt. Abba. Nej. Abba. Vi har lite technical difficulties, men det ordnar sig. Allt i livet ordnar sig, det är det viktigaste. Så länge det blir gott. Det är det viktigaste. Gillar du inte svartpeppar? Nej. Inte lika mycket som dig, tror jag. Uh-huh. Din burgare badade på med svartpeppar. Gommen, den uppfattar bara 17% av svartpeppars styrka. Så man kan alltid ha mycket mer än vad man tror. Det där är mycket, men det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Jag är öppen. Jag kanske upptäcker att jag älskar svartpeppar. Vi hade någon dressing också. Mayo, ketchup. Ja. Gurka. Gurka. Vitt vinäger. Oj, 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 vilken jävla yta. Ja, det är nice. Så här vill man ha det. Och sen ost. Och sen ost. Jag tänkte om du skulle öppna upp en sån här Anis TikTok-burger här ute. Oh, ja, det hade varit kö. Alla hade blivit matförgiftade. Ja, så här alltså. Anis TikTok-burgaren. Jag lovar. Man kan bara grilla det. Det är varmt här. Det är ingen leksak det här. Varför blir det så här? Du är lite för våldsam alltså. Ja, jag tog i så jag är för stark. Jag tränar för mycket i biceps. Samma sampe. Så, och så klistrar vi upp den med lite ost. Och så man hackar något här, nej? Nej, de gjorde så här va? Det är roligt att fråga mer som att det är mitt recept. Ja. Folk brukar säga att de bara, gör lite TikTok-recept. Jag bara, nej, jag håller inte på med sånt där trams. Men idag? Idag ringde Anis och jag gör TikTok-recept. Ja. Jag bara, ja. Vi kör. Lite ketchup. Roy ville att vi skulle åka och testa mat i Bagdad. Är det inte en bra idé? Det är en otrolig idé, men jag pallar, jag är rädd. Tänk dig, jag och Anis, street food i Bagdad. Tänk om man får diarré där.
Det får du det garanterat. Det får du garanterat. Garanterat. Vad ska man äta i Bagdad? Olika shish kebab, sköna street food. Det är halv Irak. Ja, jag vet. Det var därför jag tänkte att vi skulle åka dit. Ja, bo, det är mina hoods. Men då vi måste åka till Najaf. Najaf, vad ligger det? Det är någonstans. Det är Iraks Västerås. Iraks Västerås. Ja. Tror jag. Det är det skulle, jag tror det skulle vara det bästa du gjort i ditt liv. Alltså. Är det så? Du skulle säkert älska det. Säkert. Det är mitt folk. Ja. Det är mina peeps. Du berättar en jävligt intressant grej. Mm. Jag är en riktig man, jag kan detta. Kommer du att pinsa om jag lyckas öppna det? Jag säger inte, jag har tränat biceps. Du har en YouTube-kanal. Ja. Hur många subscribers har du? 60 000. 60 000. Du får över 100 000 visningar per video. Ja. Du får liksom mellan 150 och 200 nästan. Mm. Ibland 250. Ja. Du har bra siffror. Mm. Jag har mycket respekt för bra siffror. Men jag vill prata om en grej förut som jag blev mycket fascinerad av. För att jag, du ser ju här hur mycket prylar och lampor och kameror och allting vi har. Mac, Office. Office, det är riktigt. Vi har tre FX3, väldigt dyra, bra kameror. För att jag gillar att se ut som Netflix. Du har din YouTube-kanal, allting som du har gjort har du filmat med mobilen. Ja. Alltså med telefonen. Jag får fråga varje dag, Anders, vilken kamera ska jag köpa? Och jag säger alltid, börja med mobilen. Och du fortsätter med mobilen. Ja, men jag gillar känslan tror jag. Det känns på riktigt och det blir på riktigt. Du vet, det blir jag och mina peeps. Ja. Vi går ut och så gör vi våran grej och så får man hänga med i liksom på videosamtalet. Men det är häftigt tycker jag, för det visar att du behöver inte en massa dyra fancy-ass-kameror för att göra bra YouTube-videos. Det är innehållet som är grejen. Exakt. Det här är sån hamburgersås ju. Vad sa de? Det här var In-N-Out. In-N-Out sauce. In-N-Out sauce. Jag ser direkt. Spread kallar de det. Spread. Jag behöver direkt med majo, ser jag. Hur såg du det? Färgen. Färgen. Vad ska den vara? Lite mer rosa. Jag hade tänkt mer ketchup på den ska bli mer rosa. Men jag är också amatör. Men det är väl därför du är proffset. Det här hatar de när jag gjorde det. Det var med mästerkocken. Mm. Då var ju Marcus på mig som fan. Originally. Ja. Han är skön. Ja, du vet, så fort jag satte ner fingrarna i grejerna. Blev han arg då? Ja, blev han arg. Han blev arg på mig för jag dubbeldoppade. Ja, ja, jag tänkte när jag stod där och bara körde ner fingrarna och allting. Sen han bara kom fram och bara, vad håller du på med? Så här, jag bara, men jag har ju 10 smakskedar. Ja. Jag biter ju fingrar, ser du inte? Dags för assembly. Så. Det här skulle jag kunna laga hemma. Alltså min köttdiet, det här går typ under det. Ja, tycker jag. Så. Vi borde kapa den på mitten, mm. Som man brukar göra med hamburgare. Så. Ska vi bara... Wow. Det ser fan god ut alltså. Eller den kommer vara god. Jag tror den kommer jävligt slafsig bara. Mm. Jag hade velat ha lite mer sås. Kör vi. Skål. Åh oh, jävlar. Mm. Det är bara slafsigt, men det var jävligt gott. Det var det de sa på TikTok, de var väldigt slafsigt. Det är någonting med... Lök och kött. Ja. Det är väldigt enkelt. Klassiskt. Själv. Okej. Svår att äta, men god att äta. Det var god. Det är mer TikTok än YouTube. Man vill bara se de fina momenten. Ja. Löp, löp, löp. De berättar inte på TikTok att löken går sönder. Mm. Men jag älskar lök. Det är gott. Lök är väldigt gott. Nu ska vi gå vidare från virala TikTok-recept till hur man lagar en perfekt bit entrecote. Ja, hur gör man? Jalla. Okej, nu har vi gjort virala TikTok, nu ska vi laga riktig mat. Det här är varsin bit entrecote, svensk premium entrecote från köttfabriken i Täby, vem fan det som är. Jag brukar laga mycket entrecote hemma. Mm, okay. Alla säger att jag är fel. Så nu ska du visa mig hur man gör, och sen ska jag göra efter. Jag ska se vad jag brukar lägga olivolja. Nej. Okej. Där skämde ut mig med det. Grejen är att när du hettar upp olivoljan över 100 grader, då bränns den. Så när du steker kött, det är liksom nästan blå rök. Alltså jag eldar upp pannan. Alltså den ska vara jättevarm. Jag vill ha yta. Då sätter jag på den där. Brassa på. Och sen är det olika. Nu har vi tagit en direkt och vack på sen köttet. Jag brukar när jag lagar kött hemma, då brukar jag typ ta dem dagen innan, salta dem. Dagen innan? Ja, upp, så saltar jag dem fint så här. Och så lägger jag dem på ett galler i kylskåpet så får de lufttorka. Det kommer bli hårdare, fastare, salten åker in och det blir lite bättre. Och nu är den rumstempererad och avtorkad. Det är precis så det ska vara. Ja. Du kan ju. Du ser. Jag läste en bok. Vi saltar på lite så. Är det dåligt att använda sådana här salt med jod? Nej, salt är salt. Fan. Man ska inte vara så jävla... Jag har köttsalt hemma. Jag glömde ta med det, jag ska vara ärlig. Du har gjort mästerkock. Ja. Hur hamnar man där ens? Min brorsa använde mig. Han använder. Han bara, min bror är bra på långa mat. Kan jag? Ja, men typ. Så ringer de och bara, hej, ska du komma på audition? Jag bara, jaha, okej, när då? De bara, imorgon. Jag bara, fan, ska jag laga? Så hade jag gjort så, jag skulle ha gäster över hemma. Så hade jag gjort en gryta, så riktig libanesisk gryta. Oxsvans med lobi, så här bondbönor. Så jag kom in dit med hela fucking grytan. Så här. Jag bara, här ska ni få smaka. Ställde fram den. Bröd, våtservett. Jag bara, där äter ni med bröd. Så fick de ta. Och de bara, det var tjockat du började. Så tog jag hem grytan. Fan, det är svårt att veta hur salt det här köttet är. Alltså. Eller hur salt saltet är.
fett fin konit. Det är salt med jod. Så jättevarm panna. Okej, okay, nu börjar det bli lite så. Ja. Då brukar jag göra lite så här. Solrosolja. Ja, neutral olja. Neutral, rapsolja också neutral. Ja. Lite. Varför vill man ha neutral olja? För att, jag vet inte, den bränns inte. Okej. Okay. De här tål högre... Stektemperatur. Smäcker vi in den fint sådär. Så bara... Bara rätt på. Pang på rödbetan. Och sen väntar man. Ja. Vilken bra pappers... den tar aldrig slut. Ja. Nu väntar jag tills den har fått bra yta på ena sidan. Och så vänder vi den. Vad fan är det här? Nej, plast. Plast. Farligt. Och så brukar jag göra så här då. När jag står liksom stå hemma och steker. Den här, det här är ju så jävla gott. Ja. Alltså när den är lite genomstekt. Ja. Så jag brukar verkligen satsa på trycka till den lite. Alltså fettet. Fettet så att det börjar smälta och blir lite krispigt. Och... Alltså det är ganska lätt att laga kött eller? Det är världens enklaste. Det är jag som är ätit. Det är bara stekare. Men då, du äter ju det varje dag. Du tycker ju det är gott. Ja, men alla säger att jag är fel. Så de vet inte vad de snackar om. Jag vet inte vad de snackar om. Oj, det blir yta. Det blir yta. Och det här är en kolstålspanna. Är det bra? Kolstålspanna från Satake. Är det bra att ha kolstålpanna? Folk säger att man ska använda ljusstekt. Jag fick också den här idag. Pannan. Jag tror jag gillar den. Folk säger att man ska använda ljusstekt. Ja, det är också bra. Det varför håller det? I jämnare värme och... Mycket grejer att ha koll på. Jag brukar lägga sådär i slutet. Ja. Det kan man göra. Du, jag ska ge dig en brännare. Ska du få se på fan, det är en eldkastare. Har du sett Elon Musk sån här? Ja, exakt. Det är typ en sån. Ja, jävlar. Nu kommer den ha lite skön yta. Ja, lite till. Kommer du lägga i smör och vitlök sen? Mm. Och sen så... Ja, brukar också göra det där. Ja. Bisa. Varför gör man det? Smör är ju gott alltså. Det var det. Okej, nu vänder vi den. Ser du? Ja, den är liksom lite bränd. Det är smak. Det ska vara så. En ordentlig klick. Har du sådär mycket smör? Ja, det var nästan... Jag vill spara det lite till dig. Vad har du sett i vardags? Sådär mycket smör? Mer. Mer? Ja. Nu hade vi bråttom, då hann jag inte skala den innan det blir bränt. Så det blir lite brynt och stoppa gott. Och så börjar vi. Finns det någon anledning till att köttbiten inte ska hyfsas? Ja, för att... Den ska inte vara på värme eller? Nej, jag vet inte. Det var lättare att kasta smör på den. Så tar vi bara bort den så här. Och så låter vi den ligga där och vila. Klart. Sen kan man göra så här om man vill också. Och hur länge ska den vila? 10 minuter. Måste man tömma den om man ska använda den igen? Ja. Okej, okay, jag ska göra samma sak nu. Så först, jag tar salt. Och bara smattrar i så här. Så jag vänder på den med salt. Sen lite olja. Och sen man ska göra en kärlek. Ja. Det ska bara vara så varmt det går. Det är bara blårök. Varför blårök? Ja, det är riktigt varmt. Då är det riktigt varmt. Det är varmt. Har du ingen känsel i fingrarna? Jo, men det känns så farligt som det ser ut. Alltså. Jag har aldrig gjort det. Jag har fått ont. Jaha, annars då? Alla. Kör då. Nu. Kicka den. Och bara... Och så väntar man bara. Ja. På bättre med tider. Nu ser inte lite bränd ut. Nu ser det mest så här att den har liksom fått bra stekvita. Ja. Det ser jättefint ut. Jag tror antingen hemma jag väntar för länge eller för kort. Så antingen den känns levande fortfarande. Ja. Eller den är grå på insidan. Den ska inte vara grå på insidan. Värsta om den här blev den nu. Är det här för lite? Ja. Vart kommer det här köttet ifrån? Det var svenskt. Svenskt? Svensk entrecote. Är det en ko? Det är en ko. Det är kossa. Nu. Du vill ha mer? Stek det som du vill. Du ska hur vill du ha köttet? Gott. Men vill du ha medium, rare? Det spelar ingen roll. Jag vill känna att det ska vara som på restaurang. Så brukar det vara på restaurang. Vänd den nu. Och sen smör. Hela. Hela allt. Kör igen. Så smöret ligger där då. Och sen lite timjan är gott. Och så bara lägger den åt sidan. Och vad gör vitlöken här? För den äter man ju inte. Nej, det är smak bara. Det är smak i smak. Ja. Det ser ut som jag vet vad du på med. Tror jag hade kunnat bjuda hem en tjej och göra det där. 100%. Och hon hade bara, wow, vilken man. 100%. Som kan sitt kött. Och hur länge ska man göra det här då? Finns det någon regel? Men kolla hur mycket köttet är nu. Och vad vill man att den ska vara? Alltså, sen vill vi ha den typ på 52 grader på botten eller?
bra content. Det här är bra content. Den bara simmar i guld. Ja. Okej, okay. Vad ska man göra nu? Alltså desto mer längre man väntar, desto saftigare blir den. Okej, okay, då väntar. A few moments later. Hur länge har det gått typ? 7-8 minuter. Hur brukar du skära ditt kött? Brukar du skära upp det? Eller liksom sitter du och äter så här bara? Nej, jag skär upp det. Exakt, jag gillar också det. Så små och fina. Och så kan jag bara äta med pinnar. Bra. Jag gillar medium. Det här är medium? Det är medium. Okej, vi testar. Mm. Skål. Salud. Saftigt och gott. Var det väl flingsalt? Mm. Eller? Flingsalt, ja. Jag hade bara salt med jod idag. Kör bättre salt än salt med jod. Mm. Vad tyckte du? Det här var bra. Var det som på restaurang? Det här var som på restaurang. Mm. Det här var bättre än jag gjorde hemma. Jag skäms. Det är så jävla gott med kött. Ja. Det här är bra grejer. Jag gillar ju det här fettet. Det är därför jag är fet. Jag älskar också. Men jag håller mig mätt. Min diet. Är du nöjd? Ja, bra. Kom hem till dig varje morgon och laga kött till frukost. Ja, med ägg. Med rancheros. Med ägg på, för fan. Men i slutet av dagen handlar det väl bara om att man ska ha bra kött. Ja. Det är det faller på. Det är det faller på. Alltså, för det här är ju bara, det är bara steka upp och ner på med smör. Det är bra. Alltså, det är ingen rocket science. Jag brukar jag göra hemma. Jag brukar ta en sån här och så brukar jag göra så. Ja, tycker du om att laga mat? Det är lite om långa kött. Det är effektivt. Mm. Men du vill inte stå i köket för länge. Nej. Men så ris och potatis är aldrig i livet. Ris och potatis? Aldrig i livet. Det är för mäckigt. Ja. Nej, bara kött. Smack, smack. Och pad kapow. Har du testat det? Gillar du att ta mat? Pad kapow. Pad kapow? Pad kapow. Okej, okay, är det här redo eller? Den kan vara redo. Får jag ha lite? Ja. Med min butcher knife. Den här är inte grå. Nej, det här är perfekt som du vill ha den. Det är olika delar på entrecôte, du vet va? Ja. Glass och kappan och där. Men jag är färdig med på restaurang. Mm. Men det känns lite levande nästan. Det är bra. Jag har lite puls kvar. Det ska vara så. Jag tycker det var perfekt. Där har du, bitches. Mitt kött var perfekt. That's what she said. Boom. Okej. Okay. Nu ska vi äta upp det här och sen är det dags att äta din sallad. Macho-sallad. Alltså, macho-sallad, kan du sälja in den här salladen? Tänk dig. Alltså, allt som är gott i livet är ju sött och salt, krispigt, mjukt, lite kallt, lite varmt. Du vet, det blir symfoni i munnen. Okay. Den här salladen har allt. Den här salladen har allt. Och när vi är tillbaka efter reklamen, fast det är ingen reklam för det här är YouTube, då ska vi göra den perfekta salladen med den perfekta, lyxigaste macho-sallad. Macho-sallad. Ajalla. Så vi äter ett kött. Vi har ätit TikTok-hamburgare. TikTok-burgare. Är det nu den riktiga maten kommer? Nu kommer den. Macho-sallad. Macho-sallad. Vet du var macho-sallad kommer ifrån? Nej, det är från farsan. Filmen. Bästa scenen, han gör så death tatuering. Ja, det är så här. Ja, den är rolig. Mums. Torken. Sallad, va? Så, vad är det där lila för något? Det här? Ja. Det här är sumak. Sumak, vad är det? Det här äter de i dina hemländer också. Är det så? Mellanöstern? Mellanöstern. Det här är, det är ett bär som man torkar. Som är så här citrus style. Okej. Okay. Och nu börjar vi hacka. Först så fan, det är vassa knivar här. Vi har som båtar där. Sen har vi de här godingarna. Men det är det jag lärt mig av att laga lite mat. Det är skillnad på grejer och grejer. Allt handlar ju om råvarorna. Alltså typ ägg. Ah. Jag har köpt premium ägg. Ja. Ah. Från en sån här speciell gård. Mm. Det var helt otroligt. Det är helt guld. Alltså äggulan är guld. Jag älskar när jag är ute och åker så här på landet. Så fort någonstans det står så här ägg säljer så bara direkt svänger in alltså. Men det skiljer från de här massproducerade äggen. Ja. Okej. Okay. Det kan vara lök. Det är våran krispiga grej. Så bort med skalet bara så. Ja. Så gör vi samma sak här, bara båtar. Bara båtar. Du får det se så enkelt nu. Det är ju värsta knivarna. Det gör bara, det här ifrån. Det är bara köra. Pang, alltså pang. Så. Mm. Jag är inte lika snabb som det är bara. Så. Mm. Det smakar den här löken? Den är liksom, den sticker inte. Nej. Persilja, bara viker den så. Man rullar den tight, då går man bara tight här. Hur lär man sig det här? Det får se så jävla enkelt ut. Ja, har du tagit sönder dina fingrar många gånger? Eller har du liksom övat det på det? Det är bara, det kommer bara. Det är som du och freestyle, det bara kommer. Kan man få höra en eller? Vad ska jag freestyle då? Machosallad. Okej, vi ska äta en machosallad och efter att jag äter machosallad kommer någon bli skallad. Ah, för du kan laga mat du kan och efter att du äter sallad som en riktig man så kommer någon bli skallad. Okej, lite sånt. Det är good shit. Jag höll också på att rappa förut när jag var eller så. Okej, nu är det din tur freestyle.
Who the fuck do you think you are? I'm the big R, don't be bizarre. Go and fuck yourself in my brand new Lamborghini car. Ja, det är Big R. Yeah! Alla Bars, Big R, vad är ditt namn? Ja. Notorious Big R. Samma Notorious här. Big R. Ja, bra ju. Men vad hände med din rapkarriär då? Den dog. Okej, vad är det här? Det här är Mynta. Det är det man har i mojitos. Det här är hemligheten till all god sallad tycker jag. Själv. Det är standard. Märkreplik. Själv. Det är en boll och sen ta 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 ta. Det här är som att Mynta är det som gör att det kommer smaka utomlands. Ja. Var det här godkänt? Ja. Okay. Det är macho. Det är macho. Det ska vara grovt. Bom. Den ska vara granatäpple. Och det är det här, det går åt helvete ibland. Varför? Den bara skvätter, så får man det här på skjortan eller tröjan. Det är sjukt att både du och jag hade vitt på oss. Ja, vi ska laga mat och stänka och göra kött och båda två står med vitt. Riktiga bastardos. Det ska vara lite macho, de bara skiter i. Så kommer de ut där. Ja, jävla. Riktig macho-manöver. Macho-manöver. Ja, det är macho-manöver. Ja. Det stänker mycket. Sen kan vi ha lite... Vad är det här? Rädisor. Heter det rädisor eller rädisor? Rädisor. Rädisa. Rädisa. Macho-sallad. Själv. Då är de inte vackra. Ja, de är väldigt färgglada. Där ser de inte ut i mataffären. Är det ekologiskt där? Det vågar jag inte uttala mig. Eller är det besprutat? När de är så här fina så är det säkert besprutat. Jag äter mycket ekologiskt. Det är ju bra. Ja. Det är bäst. Jag trodde du inte när du vaknade igår, Anders, att du skulle stå här och hacka sallad. Nej, det är väldigt inte. Det är väldigt off-brand. Men här är jag, med glädje. Jag känner mig som en macho man. 50-50. Det var okej. Whatever you call me. Ja, du gillar den. Let's get ja, det är Kim Cesarion. Ja. Han ska vara med i Mello nu. My guy. Är han svensk? Ja, han är svensk. Va? Ja, han är från Vasastan. I feel hazy. Ja, alltså shit, vad jag lyssnade på den låten förut. Vad gillar du att göra när du inte lagar mat? Umgås med barnen och... Har du kids? Familj. Tre. Tre? Vad är det för arabisk dagis? Det är arabisk dagis. Nej, de är små. Så jag försöker umgås så mycket som möjligt med oss. Ja, innan de... Gillar de din matlagning? Ja. Eller för vissa barn nu så de vill ha falukorv. Jag brukar laga mat med dem alltså. Är det så? Mm, jag får vara med och stå och hålla på. Min största ångest i livet var att jag inte lärde mig att laga mat som barn. Då hade man liksom lärt sig det, då hade man älskat det. När jag var liten, jag kommer ihåg, jag kollade inte på barnprogram, jag kollade på matlagningsprogram. Matkina, nej, men typ Jamie Oliver och de här två alkisgubbarna som åkte runt i en båt i kanalerna i England och lagade mat. Och du kan liksom göra det som ditt jobb nu? Ja. Har du alltid kollat det? Nej, det är bara nu. Senast. Vad gjorde du innan då? Innan hade jag en klädbutik på Gamla Brogatan. Ligger korsning Drottninggatan, Vasagatan, så gatan emellan. Uh-huh. Det är Fila, Sergio Tacchini, Pringle of Scotland, Bellstaff. Du är den värsta klädkillen? Farsan höll på med sånt där, okay. Med klädbutiker. Och sen är jag så fort jag fyllde 18 och slutade skola, han bara jalla. Jalla, gå och jobba. Här är nycklarna. Ja. Varsågod, får vi se vad du kan göra i livet. Då när jag jobbade där, då sprang jag runt, vet du, runt krokarna. Jag var kompis med alla krögarna som hade restauranger. Uh-huh. Efter jobbet så sprang jag till restaurangerna och jobbade med dem. Stod du i köket? Ja, nej, då stod jag i matsalen. I matsalen? Lagade mat? Nej. Ah, du är riktigt hovmästare aura. Känns som jag kommer runt. In i en restaurang och säger hej, har ni bokat? Ja, hej fan, jag ska kolla. Okej, nu då? I machosalladen? Machosalladen, chili. Gillar du chili? Ja, jag vet. Chilinötter får mig att bajsa vatten alltså. Jag behöver mer koko. Nej! Nej! Det brinner i min käft alltså. Okej, det kommer bli bra tillsammans. Tyckte du den var stark? Alltså jätte. Det här ökar blodcirkulationen. Det här för att det förlänger livslängden också. Det gör det. Så, lite chili. Ja, det är inte spenat. Nej, man ska sallad. Det brinner i min käft. I Libanon, då kallar det för bärle. Bärle. Mm. Nu kommer vi till machodressing. Machodressing. Det brinner jättemycket med mig. Var du säker att det inte var Carolina Ripper det här? Det var det inte. Så, och så bara. Det här är citroner från Amalfi som de hade där. Alltså det är... Oh. Det är som saft. Det är som godis. Vet du, det här är, Anders, det här jag älskar med mat alltså. Du vet, hitta råvaror och du vet, köpa dem av folk som älskar dem. Manager där på grönsakshallarna. Oh. Vet du, gå och prata med honom. Ja, oh, den här, och han kan historien om alla. Oh, han den här. Med det är hans grej, passioner. Oh. Vet du vad min passion är i livet? Nej, vad är det för någonting? Kontanter. Kontanter, jag cash. Jag kan prata om kontanter. Fel land. Jag skojar, jag gillar också citroner. Okej, okay, så vad har vi haft i nu? Lök, rädisor, citron, mynta. Persilja. Granatäpple. Granatäpple. Alltså man kan ju vara som helst egentligen. Det som är grejen, det är den här dressingen vi gör nu. Den är liksom ganska syrlig den här.
Sen har vi granat äppelsirap. Samma sampen vi får. Ja, vad fan bra bickar alltså. Vad gör det här då? Det här är hemligheten, eller? Både sött och syrligt. Det här är liksom tar lite nästa nivå. Yeah. Eller som en vinaigrett. Det här blir en vinaigrett. Och sen olivolja. Man måste ha bra olivolja. Bra olivolja. Det här är en sjukt bra olivolja. När man köper olivolja så brukar alltid leta efter det här märket. Ja, vad betyder det? Det här betyder att det är människor som har gjort den med passione. Okej, okay. Ja, men det är viktigt. Ge mig handen. Så gnugga händerna. Ihop. Så. Ja. Så. Så att det blir varmt. Ja, det blir varmt. Ja, sen. Känner du olivoljan? Ja. Man ska inte steka i olivolja, eller? Nej. Oj, nu glömde du det viktigaste. Vadå? Salt. Kan du salta här? Salt med jord, eller? Salt med jord. Du kan inte göra en egen brand salt med jord. Ja, så här. Ja. Annie salt med jord. Salt med jord. Från jordbrosgruvor. Mm. Smakar det matcha, eller? Som en tårta där. Den ser väldigt somrig ut. Det här är sommar. Är det en sommarsallad? Mycket. Det är en billig semester. En billig semester. Det känns som att vi åker utomlands när jag äter. Man känner den här sommaren. Mm. Det är som små bär. Mm. Men det blir som en som ett socker nästan. Här har vi från köttfabriken i Täby. Jättedyr köttbit. Hallå. Slut, va? Har du en till gastub? Jo, det kan vara slut. Knasen har varit slut. Wagyu, från köttfabriken i Täby. Salt med jod, det är det bästa. Jag förväntar mig att jag kommer att se snart på affärerna en bild på, på mig. På dig, salt med jod. Salt med jod. Hur kommer det sig att du alltid kör salt med jod? Men jag trodde jag hade fin salt här. Salt med jod, det får bli det. Så salt som salt. Kör mer. Mer salt. Du vet det är med jod det här, va? Okej. Okay. Så. Det här är ju det bästa. Ja. Det här är australiensiskt. Det kan inte bli dåligt. Så man bara så klart. Så man tar lite neutral olja. Smiskar den lite. Så. Så. Det är egentligen samma grej som aprikå, eller? Det är en aprikå. Ja, det är aprikå. Det är aprikå. Så att det är wagyu, det spelar ingen ras. Wagyu är en ras på... Till exempel, det finns schäfer, det finns pitbull. Ja. Ja, det här är wagyu. Ah, okej, okay, det är en annan ko. Ja, sen kan du till exempel hämta en japansk wagyu-kossa från Japan. Du importerar den hit, du låter den para sig. Så helt plötsligt har du svensk wagyu. Alltså det är inte svensk, det är halvsvensk. Det är halvsvensk. Men varför är det så dyrt? Kossan i sig är ju dyrare. I drift och sen ger de den säkert superbra foder och mycket kolhydrater. Därför det får så mycket fett alltså. Det är som oss, du vet, äter vi mycket kolhydrater, då blir vi feta. Ja, vi hade varit dyra, en dyr köttbit, man. Om du skulle dra en genomskärre på oss, så skulle det skulle se ut så här. Ja, okej. Okay. Det är min nya flex. Wagyu. Anders, du är tjock, nej, wagyu. Det är wagyu. Hur mycket fett jag släpper. Det där, men är det inte den här? Nej, vi hade ju skit lite på. Ja, det är fettet från köttbiten. Fettet från köttet. Och det är det den steks i. Mm. Och det kan man spara sen. Ja, och bre på mackan. Wagyu ska väl vara lite mer rå. Alltså det finns, vet, vissa är ju så här, det måste vara sil, det måste vara så. Ja. Jag säger det måste bara vara gott. Ja, det är sant. Är det gott, är det gott. Kör, det är vänden. Oj. Det ser gött ut. Du tog alltihop. Ja, vitlöken är slut, den kastade. Man kan få lite så här kvar. Jalla, nu kör vi. Det här är liksom smörstekt wagyu. Det här är base motherfucker. Äter du mycket smör? Ja. Mycket. Du gillar det? Ja. Så, låt den bara ligga och vila. Är det guldet? Och hur länge ska den vila? Vi låter den vila tills den är klar. Med. A few moments later. Anis, are you ready? Jag är redo. Mr. Wagyu. Det här, Anis, kommer att vara sex in the mouse. Det är mycket fett där. Han gick på den. Skål. Skål. Mm. Det är lite annan. Mm. Den bara smälter i munnen. Mm. Så här smakar det inte när vi gjorde wagyu innan. Själva. Det känns som att du behöver inte ens skära den. Man kan trycka så bara. Den är som smör. Är det inte det ett bra kött du behöver knappt skära i? Ja. Jag äter den med sked. Ja, typ. Mm. Det här var sjukt alltså. Det här var bra wagyu. Så nu är det dags. Machosallad. Och wagyu beef. Och wagyu beef. Mm.
kommer det perfekt kommer det bli. Här är syrlig. Mm. Tillsammans med det här. Raket. Ja, bra. Elias, vill du smaka? Som bra gör. Som bra. Är det så man gör? Why. Är det så man gör why. Det låter bra? Fan vad gott. Och det är där någonstans, mina damer och herrar. Vi kommer att avrunda dagens video. Mm. Nu har ni lärt er hur man gör virala TikTok-burgare med lök. Hur man gör en riktig entrecote. Och hur man gör wagyu med matchosallad. Jag tror vi har lärt dem idag hur man njuter av livet. Det är precis det vi har gjort. Mm. Som proffs. Det är lite vår spetskompetens. Att njuta av livet. Jag kommer att länka. På Lois kanal i beskrivningen kan ni se när han upptäcker grejer. Och rätt vad det är, vi kanske åker till Bagdad. Och testar en shish kebab. Eller kanske bara åker till Jordbro. Eller Jordbro. Det finns lite Bagdad-torg där också. Det finns säkert. Tack för all kärlek, tack för all support. Och vi ses när vi ses, motherfuckers. Hej, hej, hej. Hej då!